Ach, Jezus. Halleluja. Ik ga een sprongje doen. Dat is meer hoe zij het. Dat is duidelijk. Oh, een sprongje. Nee, vist van Michelle. Men is ik aan de relevante vrije van Einstein gaan afgaan. Og han kører så leis. Og jeg føler som han fra god til munn. Og jeg han kan eisne være fra god til tøyen. Og bare rett så sier han så leis. Hvordan djupt stinker tøyt i vidkjøvne til god etter til Jesus? Og uten hjertet. Hvordan djupt? Vi har alt livet med rare sånt med noen. Og vi vil alltid utføre alle mulighetene. Avbjørningen, opplevelsen, skuffelsen. Eisene, begge det gode ringe. Amen. Vi tar eisene, opplever nek hver. Fjall og topper, nek høyt hevig eier. Stå som vi da har vært, vi da opplever nek gode møter, og mer høyt i antan, og vi her bare tar vi det halte alt. Att möta snäckor ska blåa livet. Och så har det nästan varit herrbarnet här så vidt. Att det yngsta möta var livet för länge till sig. Det har varit ett lopp liv. Och jag får hoppsa om. Jag ständer om att det är Guds år i kvast. Kvast är när jag tror jag inte så. Jag kan fyra tjöck någon. Jag tar klöver, sal och anta. Liv och märk. Dömer hoppsaner och gör bra hjärtans. Alltså tack. Det är så att det fyrer dig att det är två ägare som är till kvast av barn och sögen. Det är för djupt att det är Guds år. Så är det Guds år och värld i vårt liv. Att det är för in djupt. Det är klöver i mittlen. Lir och märk, sval och anta. Dömer innast inne och räkar djupst inne i vårt hjärta. Och dömer vårt hoksande och vårt rå. Och så får det granskar åren i hela världen. Så hela den här vi till den planläggningen att göra. Vad är det som du verkligen drejer dig om? Och vad är det till dina intentioner? Vi har alltså inte gjort. Så mänk in institut att granska oss. Och att vara herre. Vi tar oss om tar vi på frälst så rottar vi Jesus som herre. Vi tar oss om lordship, salvation som det kallas. En fagmale. Det er nægget vi tog. Da vi blir frelst, så kommer vi iver. Og vi kjenner jo... Ja, vi kjenner Johannes 3:16, vi skulle tryggva. Så blir vi frelst. Og vi kjenner Rom og brevet tutsje, vers 0 og tutsje, om at jotta vi munnen, han herre, og tryggva og hjertan. Og det hele nægget vi gjør, at få det ut i kjøkkenen munnen. Att Jesus är här. Hans namn blir lov och prys. Då vi kommer samman en lovsångsmöte som är här. Så är det här. Om du vill det eller inte. En avslöring av. Hver är du som är Jesus? Är du före fyra. Att rejsa dig upp. Och tillbe han. Och lyfta han upp. Iver allt det ting som är i din liv. Gå och ring. Amen. Halleluja. Och till som kan man säga och ja, det kom. Jag är säkert längst jag råkna ut vad för sör i bövden är för att ta oss om. Halleluja. Jag får ta oss om en gåva vimman jobb. Han får en jökna sig processen här. Det är så helt öjligt. Och kom ut efter ur hinn ändan. Halleluja. Halleluja. Jesus. Vi har en nødgjøre glede, en nødgjøre sjål av Jesus, en av gode som han er samfunnet i. Og en nødgjøre ivergivende av en oppbatter djupere nivå, halleluja. Og oppbatter meira løpter av gode. Han fikk tøyfalt av alt det som han er fremme hodet. Amen. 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 Halleluja. Det er røyndet der som vi ganger tjøk nå, er ikke langt nytt. Her er det fyrir at røyna okkur. Det stendur da røyndutslunda. Hon er som god. Hon, okkar trygg vi røynd
av samma hand som Gud. Och det är vi hittan, det är vi omställen som får slatsa i våra hjärta till att poppla upp i utlandet. Och för att säga hack för mig så är jag inte bänken i hans dövel att våra kristenhet, våra kristendomar och en näck förstår av mig kan bliva i utlandet. Och jag ska hjälpa mig säkert han själv. Jag måste hålla i mig att det är så lika djupt i hundra hjärta som är värdläggande ska krossfästas. Att det är offerknuren. Så jag pratar lite om offerknuren. Att det är så lika och vill släppa att hala mig över och göra möjliga ting som inte tocknar skoter. Det är synd, ålutna, strui, bäktal. Vi känner att det är värst halsen. Vi känner eisen versk antas. Det är det motsatt. Kärlek och glädje frier längre på. Vad det finns. Spärk för allt det. Det är det. Håll det ska krossfästas. Så är det Guds natur, Jesu natur och skuld. Det ska växa fram och ha liv. Amen. Det här är det. Och vanten är. Hvis vi tänker ivflatna hjärtan. Att vi bara ska ivflatna. Och vi bara gjort att Jesus som herre ena för i 1902. Så jag är Jesus som herre men jag vill gärna vara frälst, jag vill gärna melda mig in, jag vill gärna få brandsitching, jag vill gärna i himmelen. Och det är det första och det är det viktigaste. Och det är första för att offerknöveren och då ska jag säga att Jesus säger okej, du klarar inte att frälsa dig själva, ta mig ena till. Du måste ivitkämpa. Amen. Det är en fantastisk vittnesbörd, det är en fantastisk löta. Det är fantastiskt. Men vi är alla till att gå fram och ge oss ner. Vi är alla till att ivitkämpa han till hans röra, mer och mer. Så att han kan fullföra det här verset som han börjar i oss. Det är sen det flippar. Amen. Och Jobb, till känner han. Han tog sig om att han blev rakter. Och som han åtte. Fäger tjånen när han blev rakt. Offerknöveren kör god till kom och rakte. Ta avslöra just hans höra hjärta förhållt vid god. Och första fyra rakte där jag är i utflatna. Så avslöra just hans goda engine som är i hans höra troar liv. Hans höra liv som han ges. Herren gav, Herren tog, och Herrens namn vill lov. Halleluja. Amen. Fantastiskt. Och så läs er vid, ja. Och det händer mot oss. Och det tackar oss att tappna er också. Och det kan jag avslöra. Kan bo i oss. Amen. Det kan jag avslöra en mildan enka, vet du vad? Ja, det var inte vi ville, det sa jag väl. Vet du vad det är? Jag hade tryckning som däckade den här skejan som hände av bilden. Så, ja. Alltså, det kan komma en god angel. Amen. Och det kan komma en ring avslöring. Ja? Amen. Ja. Amen. Och det är flera personer i Bibeln som vi suttar dessa röntorna. Vi suttar där till Jobb. Vi suttar där till Abraham. Vi suttar där till Ulysa, vi suttar där till Jakob. Och det är säkert en nekv andra grunn vi kommer till. Alltså det är simpelt en, det är en god röjne där. Och jag kan tala från en äkta röjntum. Att ta en man har varit i djöknum ena tog och man till sust har ivergivit sig. Sprälla ena löte och säga att det är skrift, det är inte rätt och allt det här. Men till sust har ivergivit sig. God, så var skratt. Nu lät jag till tog. Det är öllt att det inte ska komma fram för herran i Akadland och bön vid tak. Så ska vi fyra gott styr på allt vid. Värvajta och oxanar, hur ser du? Görst och oxanar, lyckarna. Och i Kristi Jesus. Hette det här samfunnet. Vi drar något i åkort. Jesus säger att det är skrift, att det är rätt. Vill du göra det som är mer tockadigt? Ja, så lätar vi till att affära, krossfästa den, sköra till altare. Romarbrevet 12, vers 1-2, tar sig om att
liv var som en heilagt gott och dammet offer. Offret ser till sig upp, så vi kunde röjna att han ska välja det goda och tockliga, dammliga för gott. Amen. Amen. Det är här vi skulle göra. Det här processen vi skulle leva i. Men vi människor, vi flyttar fra oss ner. Vi flyttar fra oss ner allt där. Vi flyttar fra oss ner offerknöven. Amen. Amen. Som bär helt ändamål att skapa evigheten till Herren. Chipre och chipre och chipre. Jag säger ena för tid, säga Herre, Herre. Men ger inte det som är sin. Till en avslöring. Ja? Så heter han lärarsvagnar skolan som vi tror i. Amen. Vilja vi ta, som Jesus vill, vi åker löyve, och en chipre och chipre mata. Mm-hmm. Amen. Amen. Och så vill jag praktör först och fyr. På färje. Boom. Herre gav, Herre tog, Herrens namn, vi vill lov. Så vill jag praktör på bötnen. Och jag måste säga akkurat som är. Men här är jag inte klar. Jag är pass. Jag är inte klar. Herre gav, Herre tog, Herrens namn, vi vill lov. Bötnen. Allt så är vi kvar i en och en chans. Ongan chans. Det är en för stor rönt för mig. Jobb, han säger här, gav, han är här en tåg, hans namn är lova. Han är så ut allt av herran. Vi såg inte Abraham, han heter allt av herran. Att jag offrar knuren, kom ner och personen Isak. Då tror jag gott. Han tror gott att han var mätt att resa upp från dig. Och angelen måste stäcka honom och Arna sätta i honom. Vill jag vet leva ett evigt liv till Herran som inte bara är överflatiskt. Men vill jag vet att det ska skära ner i köknen till den nästa läge. Och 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 till åkken är det något enfaldare än det att missa sitt barn. Det är bara, om vi så kan säga, pura vanlig synd som Herre räkar i det. Om att du verkligen har luftat just nu. Att du verkligen har hittat just nu. Att du verkligen hittar ska du fylla dig vid. Inom ditt liv. Att du verkligen tänka lot i dessa synderna. Alltså då vi ska hända den synden här som du lyckar och fyller in i köpen egna och alla möjliga skärmen. Alltså då vi ska testa att häva när vi har möjliga mancher och en kroach och en hjärsta. Det ska liksom fyllas in här. Alltså då vi ska testa. Alltså vill du krossfästa synden och vara gjörd och maja lyckas sån gott som vi inte kallar dig till. Till spårning. Amen. Amen. Så såg jag vet att jag förbörjade och den öjliga avhållet samtalet med en god och ett eller annat om jobb. Hvordan tatt avlucknar till ett eller annat skulle släppa räkan till ett ämne säkerställd därför. Men såg jag kurser att god är i kontroll och inte ången plava kommer åka som vi inte är ment att bära. Det är inte kommet åken utan att Gud har sagt här och till och inte långt. Och det är fantastiskt. Mm-hmm. Vet du att Jesus tar sig om sig själv och han studier som han går och hyra. Och det är inte som kan röva åken ut ur hans hand. Inte kan röva åken ut ur hans färgsens. Han har allt valt och himlen och gör. Amen. Amen. Och heter han mästaren, den hyren som vi kan fylltja. Och Jesus säger, hvis du vill fylltja mig, så måste du lade hans och hans och hans tingsna. Lidja etter. Amen. Amen. Ja. Så blir jag braktor på halsna. Och Gud säger i ett eller annat, du kan räkna på halsna. Men du får inte löyve till att han ska dödja. Du ska löyve till honom. Du ska vara spart.
Och så blir han att bli sjuk. Och så blir han att sätta sig i askebunkan. Och så blir han att skräva svaren. Och allt det till. Och kjort om, man kan säga, offerknuven. Så god det. Hej avslöre ivetjuvne av ivetflatna. Avslöre ivetjuvne av synd långt nere. Och uppfatt långt nere i hjärtan. Mm. Och äckliga köpt i hjärtan. Avslöre att jag men. Min är inte för utan, utan god. Här är en gav, här är en tåg. Och här är hans namn. Vill du lova? Amen. För tanns och skilt var vi absolut inte utan en god till blåst liv och jag. Och våra andra trotter kom från god. Amen. Amen. Mm. Och vi är bara målt och sin tar vattnet. Mm. Just inte bara för Guds andra trotter. Amen. Halleluja. Och i våra liv. Amen. Och hvis vi tar att sätta pris på det, halleluja, att åkara liv, åkara syndertraver, åkara existens hänger ut att det är god som är givet. Halleluja. Kan förstå göra vi det? Först att leva mot god det, eller först att läta han tala där och i sin kärleka, skapa det djupa evigheten. Här som tar ut så, ja, ut om dagliga löven, men eisen tar du kommer att möta, häver en låsang att köpa honom, en tillbjörn, allt som du är givet, alla dina siktningar. Frälsan, jag ständer om att den här undan slåttna skäran, det är kanske så att vi skulle följa oss som nyfrälst. Vi skulle leva i en där virkänning av att visst inte varför nej i Herren, så var det utvikt. Visst inte varför frälserna, visst inte varför att han tog och drog mig upp i undergängsstudiet och sätter mig den födelsen och klätt, så var det utvikt. Amen. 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 Jo mer vi lever och tog i virgen och tog respekten framför Gode, jo bättre. Amen. Och visst du kan kunna köpna det så kan vi köpa några plåvar eller så kan vi köpa några öjliga jobbar och så ska vi bia för det. Vi ska bia samman. Vi ska stanna samman som en broderskap i Kristus och styrka på en annan. Och vi är kallade till att gråta samman med han som gråta och glädja samman med han som glädja. Och vi äger som kristelikan att färre köpa dessa omstöder samma vikor nu. Amen. Nu lagt det offerknöveren till Gode så mycket djupt ner i hjärta till Jobb. Jobb är en människa som heter omtöme, han var rättvis. Han var rättladad av människa. Han gav till dig som hade bruk för ingenjör och sånt. Det har hjälpt dig. Och nu knackar jag, nu knäcker jag. Nu är jag inte nog. Nu kan det simpelt här vara nog visst ni. Och han vräkade god, alltså på tammatan, att hans munnen började att avslöra. Att innast inne, i en djup kammer i hans hjärta. Ja. Här var akkurat som inte var evigt. Och det är ber nej. Ja, amen. Att god arbetar på denna matan och för en rätt du. Halleluja. Och sitt hål av viltna. Vakna på för bära nej. För att det kom i sådana trångter som avslöra. Jesus. Att hvis du får något djupt i min hjärsta. Hvis du blir så mycket stoltlig så blir det något rakter. Så bor den här arbeten som inte bara prusa god till sig. Herren gav. Och Herren tog. Herrens namn vill ha. Det finns det eisen som er. Som ikke blir for personlige, men vi tar henne her oppturer i kvart, noen ting som etnast, og så har vi noen ting som ikke etnast. Og det reger. Og så har vi eit å gjøre til å fære halte i Guds allmektige hånd og be han leie åkne tjøkken. Amen. Så er det her rønten, hent han her Jesus säger till Peter att Satan att jag syftar till som kvite, men är bärfyllig som du klarar. Ja, och tyckte du skulle vara värvet.
Men först vill jag få en rönt, en knusing, en simpelt en crash av bilen. Och Gud säger, ja, men det är en perfekt möjlighet att få ivetgiv i akkurat av oss den här stoltläggaren som bor vid oss den här bulten om hjärtan. Och först vill jag så att vi klarar omstövna utan att ivetgiv är till. Till det som akkurat hållt vi. Jag vill komma och jökna. Jag ska fortälla dig. Jag ska sätta allt på plats. Och jag ska önskan. Och Gud säger, ja men kvar kommer till en djupare. Alltså, kvar får det som möjlighet för en djupare ivitgöring till Herre. Nej, jag klarar mig ur röntgen min utan att ivitgöra näka som helst till Herre. Kan hända Gud säger? Nå, ja väl. Ja, vel. Hva sier dere hvis det ikke er god og så? Det sier bare, ja, men... Så må vi ta med crash etter neste år enda. Så ja, god, han er støvfast. Vi kommer til å være trask, men god, han er trasket evig. Han fer etter tog, som ligger djupst i hjertet. Og jeg skal, hva skal man si, pura ærlig, avsløre for tikkene at Jag har hört för att prata kring det och min uppväxt. Så har vi sagt vi god, god och god. Jag vill ivitgöra till tog. Jag vill växa samhället här. Jag vill ha det djupare samhället här. Och detta är näkert tog som när och kona här. Ärlighet om man är ärlighet om man är ärlighet. Men så ska det vara gott samhället, gott tjunalä. Ärlighet. Är det näkert som helst? Stod av borgt. Ta fast då. Det är tjunnare. Vi vet att vi inte kallar över Jesu bror. Amen. Jag vet att det. Och vi vet att ägstner. En romare bra vid 8 säger att allt samverkar fram till gå. Som heter Raja här. Han säger kall. Han säger kall. Så alla stingarna. Det kunde vi ska inte gå. Amen. Skapa näka. Tjupt och i okkur. Som vil ivitgjøve mer og mer til ham. Amen. Skulle vi lese Romerbrevet 8. Og fra vers 21 og ut til. Ja, men vi börjar läsa vers 22 till 22. Eller till 30, ja. Romarbrevet 8, 22. Och han vill rannsaka hjärtan och veta vad troan andans är. Ty efter vilja Guds ber han för den heliga. Så, ta en tid ber i heliga andan. Så ska du bli klar över. Nej, vi kan läsa från 25, ja. Kom läsa från 25. Men vi vet vad det är, så vi vet inte sucha. Så ber Bøyar vi tålen etter tog, vers 60. Men så kommer det en annen veikler på hverandre hjelpa, så tog vi vite ikke hvordan vi skulle. Tog vi vite ikke hva vi skulle bya, som bya eier av vera. Nei, andre selv bya for jokken, vi så får den ikke kunne sies. Det tar seg rundt at vi bya i hele andre. Hele andre hjelper dere bya. Han har et bedre innlid i hva det godt vil, og han har et bedre innlid i tjupe i okkar hjärta än i det här själva. I okkar har bevist i hejle, han hever fyra kiklasar att vi är god innast inne. Och oratisten säger att okkar hjärta är desperately wicked. Som King James säger. Det är desperat allt här inne. Det är fattliga så tjupt. Och människheten, hon reisen har funnit på att det är, och tror du att människan är god innast inne. Och det är en av grundorsökna till att det är snäggt troblekar i hemma. Till att akkurat grundpremissa är att människan är så väldigt god. Hvis vi tog hatt för att människan inte bara är god, så hade vi kunnat inrätta att komma näggt bättre efter tog. Men det här tänker jag att han anade det. Hvis vi kunde tänka till åken själv, att sådär, god Jesus, fattle, är en dyra värdskapning och skapt för att gå ut det. Men fattle, jag är den som har
for djupt. Og jeg vil ikke hava bæra iverflatest ivergivende og ikke færa langt, ok? Amen. Ja, så stender vi i vers 6, nei, 22. Og han, vi rannsaker hjertene veit hva troen andans til etter vilje Guds byr han fyrir din heilag. Det er ikke det som sier. At herre andet han byr, så byr han etter Guds vilje fyrir ditt liv. Og min gode vinner sier Spurgeon, han sier, du kan godt få din vilje. Du kan godt be godt om å få din vilje. Men hvis du virkelig vil få din vilje utenta, så skal du lukka brøyta tøyen så han samsvarer vi godt. Så skal du nok få din vilje hvis han samsvarer vi godt. Og til herre vidt det, vilja vidt ivitje av åkken sjål til det som god vilje åkken vilje. Amen. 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 Og så kommer vi til vers 28. Vi vet at alt samverskar tæm som gåa, som elskar god, tæmon i etter ræg hans herra, kallar. Du kallar vi det? Du frelstur? Einig hver som frelstur kallar vi. Han kan gå av fram i Jesus. Amen. Og vi vet at alt samverskar til gåa. Hvis vi gjør det godt ræg, let tar lytle trobeleikarna. Vi er nægge som ferdig framfor herran i bøn. Og vi virker i Virginia til løp. Dette luftet tror på det kan være nok. Så god ikke fer etter større og større anbo uten løp. Dette virker av løpene i Virginia. Amen. Bare vei. Ja. Dette luftet skruer til tenkene være nok, så han ikke fer etter de større anboene, ok? Amen. Til at det virker. Et ivigjende meir og meir uten liv. Og på henne vandet kan jeg gå av fram Jesu. Johan Støyberen sier akkurat det her. Jeg skal minka, og han skal vekse. Og Johan Støyberen skulle kanskje haft ivigjende hele bæna vegen. Han skulle haft andalian førleika. Til å ha sagt, ja, nå er det å finne Jesu etter, jeg skulle jo bare bæna vegen. Det gjør det ikke. Han får mye i sin egna verset. Enda jeg synder ivasamt, så han skal synde miserabelt. Men vi skal ha respekt for tegnet som har tante i Guds lyd, det skulle det ha. Men det stedet denne gongen, vi skulle hitje etter Guds enda hos lyd i veisen, ja. Så hvis vi skulle ikke kunne godt lære nek av tøy. Vi kvart er det tøy til ivitjøa fullkomlig, og lett oss flata, og ikke sier, ja, nu skal jeg gradvist ivitjøa om jeg synder meg her. Men hetta prosessen som við eiga gangu út lívi við. Amen. Við vil ja ta. So fer við chipri inn í samfélagi herra. Amen. Amen. So alt samverkar. Hann vil goa. So væska góð tíma at eftir hann skal kalla. Tu tey sum hann framan undan kjente til skilja hann næstan framan undan over a jerd luik mint sonar Guds, so hann kunnu vera hin frumborne mittlen menkar brøð. So han kjente okkur fram undan. Og han hefur tilskilt okkur, han hefur atla okkur að vera gjörd meira og meira som han. Það var hans endamann, það var hans atlan. Það var atlan við allar í skapanne. Það var að skapa mennesker við frí og vilja, som frí vilja kom koma inn í samfélag við hann. Tilby hann, upplifa hans vera kærleika, upplifa hans vera göske, Eisen upplever hvordan helt og medelige olvarsamer han hvordan balanserer han fotler i kærlega, og han fotler i olvara. Han fotler i sandlega, og han fotler i nage. Vi kommer til å komme og kjenne den her. God. Amen. Som sender sin egenbord og sånn, Jesus. Og det er kallet jeg til at ta seg om Jesus. Så Jesus frelseren, han finst av navnet som høgt om å gjøre et andre navn. Og til han horen, og han til han vi skulle. Til han vi skulle arbeidshavere. Amen. Amen. Det sier det at herbeid som fakt ta seg om Jesus, her kommer hele anden bare ved inn og fyrer at han og arbeid. Og her som fakt heldig for å ta seg om hele anden, her kan det være spørt. Amen.
Så, allianten är vipadda, tar vi ta som Jesus. God färgen är vipadda, tar vi ta som Jesus. Och tar vi ska rädda dig som mig. Så hoppas jag att inte att du inte kommer för dig, men här är det forskjelliga, jag pratar inte på just nära, det har jag tid. Så han har tillkjöld att komma fram och undan och är gjörd mynd, lyk mynd, sånns. Så han kan vara helt frumborn och mittlen mänka bröver. Amen. Vi är kallade till att vara akkurat som badjar. Så Jesu. Till ägst en mynd. Vi är kallade till att vara bröver. Och vi är kallade till att göra mer och mer och mer klar till att vara en sårig badjar. En som kan viska till oss rich. En som hever. Ägst en endamal till att vara hesmanna innan vi är aviga. Jesus kan standa som han visste, och vi kan standa här som lärarsvänner, som eisen kunde viska. Amen. Det är inte bättre att göra det här färdigt härifrån. Det är bara fyra dagar. Det är det här du har. Amen. Vers 30. De som han framman undan tillkylade, kallade han vi. De som han kallade, rättvistgjorde han vi. Och de som han rättvistgjorde, dyrmätte han vi. Vers 31. Hvad skal vi nu sige om dette? Er god vi jokken? Hvor kan ta vire mod jokken? Amen. Han hever seg her atlanda. At tilkyl okken. Kattel okken. Og at rattvus gjerra okken. Amen. Ratsa. Sa sjolvun. Halka sa sjolvun. Et okna. Amen. Amen. Kan man hova. Et lytje amen. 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 Så spurningen stender en som avhør. Hvordan djupt stinker du ut i vidkjennet til herren? Hever du rent fasta? Stender du vi omkron her som godt har sett tinkeren eller offerknøven av tinker til løyve som du ikke vil i vidkjennet? Og stekker deg heller opp. Og til synda så ikke, og til synda så ikke min løve, til synda så ikke løven og ikke øren, at tingene, til kjolen, til som, halleluja Jesus, til som virker som, man føler av dem, det er livet av Jesus, det er et oppfruska løv, det er et nytt offer av alt det, det er nytt av eld som kommer av himmelen, og er brent ut av løven. Till en ängel, till en vittnesbörd, till en seriöshet, till the real deal, alltså till en jag är här. Så det här var evigt, en millimeter att säga att god, en centimeter, och offra det upp. Jag hade mig ungefär att råna för att ta ut, för att läsa det här. Va? Det här vill jag att leva. Amen. Amen. Och så ser man, alltså vi såg att öliga näkter till flysna, eller hur? Flysen i egen og kjø. Så kjøren øren, eller kjø, folk med ærestand, enn vi sørger bjølkan i åkere egne egen. Så god må vi da, nei, røyker vi åkken, hjelp åkken at arbeid vi åkken selv, sier vi hånd. Men man ser eisene, man ser sint, man ser forskjellige ting, man ser eisene andelige ting. Faktisk, og i Guds verset, at man kan stagnere, man kan henga fast i nokkuð tingum. En sånn andalig stoltleik og sånn, kan stå jo upp. Og man sier, hette til ham, og jeg er til ham, til ham, til ham, til ham, til ham. Og det skal ønskjøn brøyden lenger på. Og kanskje er det akkurat her veien som god hever offerknøven, kjøy kommer han og sier, ja, men vel to. Hei to vilja, i vil kjøy til her. Fyr med, hvis jeg ber om det. Så spurningen er, hvordan djupt skal dette ivetgjennet til god stinka? Så at en av hver personer som er ivetgjennet til god, fullt og veldt, og ivetgjennet akkurat av treet, om det så er antallet er tjeneste eller ikke, han er klar å bruke, altså om han får ur akkurat hus, om han akkurat tjener vi akkurat ta. Hvis ivetgjennet virkelig er her, så er han klar å bruke til god til han kreres den, hvis han bare er til. Klarar att bli stort jobb åt. Amen. Så läs er vant i hur jag var för.
Det är bäge vid det naturliga och vanliga, det hållsliga, synd, gott arbete. Det kan ägna vara i åkara. Det man mer fynlig och polera och tänka i åkara löv. Det gott sätter sig offer knä och säger, är du vilja att offra hetta? Och då säger vi, nej. Tack bara, tack och kram. Tack och hattar. Kom vi från arbetet här snöjt snö. Gott säger, nej. Det här är bara, jag syns att man kan göra det. Her en anmenning. Rommar er brevet, tell. 1 og 2. I anmenning til kontor, brøv, vi miskunn Guds å bære fram likantikkere som livande, heilagt, gode, domnet offer. Hetta andalige Guds dyrkantikkere. Bære tykken ikke at som hendte han høyt, nei, vi omskapt vi enda noen kjent sinnestikkere, så tykken røyne hva vilje Guds et gode, domlige og fullkomne. Man kan spørre seg sjåan, hvor brukte Gud, alt det her, 3000 år, eller hva det er, vi 4000 år gammel som heter, vi offrer dem. Adam och Eva var inte mer än för att utgärna att Gud offrade och gav dem om skynd att lära sig i. Och vi syns att allt det sker, som offrade alla herrar, så att det skulle ut ur Egyptalandet så var det ett offer som måtte vara. Och vi syns att vi måste förstå att nackt det här var det första då sorst hade kommit in, det var det här altare, här som ett offer skulle läggas av, morgon och kväll. Och folk kunde komma vid sudden offer. Hur hade det gått brukt det? Så när jag var och så står de här efter. Allt en gammal som heter Fred Pagetil. Paulus säger det bara till er bara. Hette här är antallig gudstyrka. Det skulle inte offra något annat vi tycker oss det. Det skulle inte offra något som helst. Jesus är offrar i åkara sted. Som åkara frälsare. Som åkara herre och åkara mästare. Han som läser blå renna, gjorde ett fantastiskt verk för Jokko. Nu är det akkurat tur. Jag visar samma evigkymning och samma lyckning som Jesus visste själv. Amen. Är jag här? Jag är inte här. Än. Men jag spasserar andra vägen, samma Jesus. Och jag heter att tycka om att göra det samma. I anmänning tycker jag att jag bror i misskund Guds att bära fram likan tycker jag som livande, heilat, god, domnet offer. Hetta är antalliga Guds dyrkan tycker jag. Amen. Inte komma möte och bära för att synka. Eller inte komma möte och bära för att bära synka. Komma möte till det två god som bergast, där strygast. Som Jakob till han bärdes till god. Jakob kom på sig ur till bardan och som bardan som en mäster med. Han haltade i resten av lönen. Stämmer de flesta om att jötan är etisk en gång. Han ena muskler som hever vid tjolan. Mjöten av Gera. I respekt för Jakob. Han var rakt till det. Så. Ta bilar kanske om du utan lövet. Ett mäster av. Du sagt att det är skröpligt ut, du är i en process här med Gud. Du har till den här där vi har. Det viktigaste är att du lever här med Gud och kan gå av fram i andra lär, gudstyrkan. Du är välkommen här, du är välkomna att bia, du är välkomna att synka, välkomna att höra år, du är välkomna att vittna, du är välkommen att viska, uppmuntra andra. Men låt det vara reellt. Ja, lägg två åkor av allt där i ägstet. Själv eller själv. Ta er det livande. Ta kjell med Guds äldre, kanske man gör det i någon oss. Och sånt. Ner och himmel, så är det äldre. Det är den äldre vi vill ha. Vi vill köra det här annat. Amen. Amen. Frukt, livande. God domnet. Offer. Amen. Livande, heilagt, gode, dårlig offer. Så det er vi har. Ja. Amen. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus.